Fotboll 19 mars 2018 klockan 19.30 borde förbundskapten Janne Andersson ringa in Zlatan Ibrahimovic. Nej, tycker lagkapten Andreas Granqvist som börjar tröttna på frågan. Jag tycker inte att det är en förbundskaptens jobb att ringa och fråga spelare som har tackat nej, säger Granqvist. Zlatan Ibrahimovic vara eller icke i landslaget är fortsatt en het fråga, trots att anfallaren valde att lägga av efter EM 2016. För 2 veckor sedan öppnade han återigen dörren för en comeback i landslaget. Jag saknar landslaget, när man väl spelat 20 år och inte är med utan ser de andra spela är det svårt, sa Zlatan till Sportbladet. Granqvist Janne svarade bra, Sveriges förbundskapten Janne Andersson sa på torsdagen att Zlatan är välkommen att höra av sig till honom om han är sugen på en återkomst. Något som lagkaptenen Andreas Granqvist håller med om. Hur trött är du på den här frågan? Jättetrött. Den kommer upp hela tiden, men jag tycker Janne svarade väldigt bra nu senast på presskonferensen, säger Granqvist som inte tycker att det är Anderssons uppgift att ringa upp. Det är det väl inte, det är han som har tackat nej. De som har slutat får väl ringa och säga om de vill vara med igen. Jag tycker inte att det är en förbundskaptens jobb att ringa och fråga spelare som har tackat nej. Är väl bra att han saknar landslaget. Granqvist verkar inte ha några planer på att övertala Zlatan på egen hand. Det är väl bra att han saknar landslaget, men det gör nog de flesta som har slutat, säger Andreas Granqvist. Han har gjort mycket för svensk fotboll, men vi har gjort det bra utan honom här i landslaget och tagit oss till VM. Så vi är nöjda med det vi har. Han har tackat nej till landslaget liksom andra har gjort. Andreas Isaksson är ett annat namn som har nämnts tillsammans med ordet comeback, men lagkaptenen vill hellre prata om de nuvarande spelarnas bedrifter. Spekulationer, han, Zlatan, har fortfarande tackat nej till landslaget. Det är som det är, jag som lagkapten snackar hellre om det vi har gjort så här långt och vi har tagit oss till ett VM mot alla odds, säger Andreas Granqvist. Vad har han gjort 2-3 inhopp på en match från start på 1,5 år? Klart att det blir en fråga först när han spelar och startar och ringer Janne för det första. Sverige ställs mot Chile hemma på Friends Arena på lördag i en träningsmatch, så lottades fotbolls-VM, grupperna och spelschemat 00-3019 mars 2018 klockan 19.30.